Hela tiden eller vad ska jag göra? Alltså personen verkligen att underkasta sig verkligen bara en kallad. Enormt här vill kan givet till att innan hockeymatch. Då kommer jag göra det så här. Ligger det på 2 4, 3, 2. Varsågod, tack. Tack för den här tredje perioden. Ansök ska vi på den veckan. Det är strålande mål. Ditt tre mål är vad han förtjänar. Det är underbart.